Jag är Niklas från Gårdsmak och jag tänkte berätta lite varifrån innehållet i höstkassen kommer. Vi har Aromas bröd som finns i Kvevlax. Och så har vi Jakobssons morötter som finns i Jeppo. Sallad som kommer från Flower Garden som finns i Pörton. Även ägg kommer från Pörton, från Kvarnfors gård. Och så har vi bacon som kommer från Björkens och den finns i Kronoby. Gurkor och tomater kommer från Granös som finns i Töjby. Mjölken och malet kött och här kommer från vår egna gård som finns i Karlsson. Och så har vi till sist Jakobssons ekopärorna som finns i Jussila.